Baseball. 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 Tun. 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 Egg. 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 Sitta. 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 Färg. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Plocka. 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 Leva. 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 Bra. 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 Skrika. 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 Baseball. Baseball. Dun. Dun. Ägg. Ägg. Sitta. Sitta. Färg. Färg. Använda sig av. Använda sig av. Plocka. Plocka. Leva. Leva. Bra. Bra. Skrika. Skrika. Armbåge. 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 Av. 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 Hatt. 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 Hoppas. Hoppas. Hoppas.
Hoppas. Lyssna. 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 Kärlek. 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 Bröst. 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 I. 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 Ensam. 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 Måla. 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 Armbåge. Armbåge. Av. Av. Hatt. Hatt. Hoppas. Hoppas. Lyssna. Lyssna. Kärlek. Kärlek. Bröst. Bröst. I. I. Ensam. Ensam. Måla. Måla. Baka. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Rik. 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 Godis. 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 Skrivbord. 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 Låna. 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 Bakom. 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 Katt. Katt.
Katt. Katt. Skön. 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 Anka. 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 Baka. Baka. Tvärs över. Tvärs över. Rik. Rik. Godis. Godis. Skrivbord. Skrivbord. Låna. Låna. Bakom. Bakom. Katt. Katt. Skön. Skön. Anka. Anka. Djur. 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 Värma. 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 Promenad. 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 Resten. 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 Billig. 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 Sluta. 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 Stänga. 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 Fattig. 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 Innan. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Djur. Djur. Värma. Värma. Promenad.
Promenad. Resten. Resten. Billig. Billig. Sluta. Sluta. Stänga. Stänga. Fattig. Fattig. Innan. Innan. Kolla på. Kolla på. Mormor. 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 Leende. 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 Kanin. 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 Hata. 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 Bakåt. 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 Klocka. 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 Kontrollera. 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 Linjal. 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 Gaffel. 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 Varm. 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 Mormor. Mormor. Leende. Leende. Kanin. Kanin. Hata. Hata. Bakåt. Bakåt. Klocka. Klocka. Kontrollera. Kontrollera. Linjal. Linjal. Gaffel. Gaffel. Varm. Varm.
Steka. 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 Knä. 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 Elefant. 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 Prova. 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 Anlända. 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 Mellan. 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 Caps. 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 Tand. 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 Blåsigt. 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 Skriva. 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 Steka. Steka. Knä. Knä. Elefant. Elefant. Prova. Prova. Anlända. Anlända. Mellan. Mellan. Caps. Caps. Tand. Tand. Blåsigt. Blåsigt. Skriva. Skriva. Känsla. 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 Ledsen. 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 Häst. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha
Ha kvar. Stövlar. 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 Lilla. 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 Kniv. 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 Dra. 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 Långsam. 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 Skära. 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 Känsla. Känsla. Ledsen. Ledsen. Häst. Häst. Ha kvar. Ha kvar. Stövlar. Stövlar. Lilla. Lilla. Kniv. Kniv. Dra. Dra. Långsam. Långsam. Skära. Skära. Potatis. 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 Grå. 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 Växa. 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 Tror. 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 Vem. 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 Hitta. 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 Tillbaka. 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 Arm. Arm.
Arm. Arm. Skjorta. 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 Bra. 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 Potatis. Potatis. Grå. Grå. Växa. Växa. Tror. Tror. Vän. Vän. Hitta. Hitta. Tillbaka. Tillbaka. Arm. Arm. Skjorta. Skjorta. Bra. Bra. Ge. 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 Flytta. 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 Sjuk. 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 Runt. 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 Skicka. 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 Tidigt. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. På. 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 Kyckling. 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 Kort. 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 Ge. Ge. Flytta. Flytta. Sjuk.
Sjuk. Runt. Runt. Skicka. Skicka. Tidigt. Tidigt. Fram tills. Fram tills. På. På. Kyckling. Kyckling. Kort. Kort. Läsa. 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 Säker. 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 Blåsa. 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 Väska. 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 Så. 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 Aldrig. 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 Se. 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 Får. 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 Sur. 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 Läkare. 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 Läsa. Läsa. Säker. Säker. Blåsa. Blåsa. Väska. Väska. Så. Så. Aldrig. Aldrig. Se. Se. Får. Får. Sur. Sur. Läkare. Läkare.
Ris. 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 Fotboll. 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 Fot. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Avsluta. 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 Dryck. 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 Penna. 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 Räv. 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 Ung. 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 Kjol. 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 Ris. Ris. Fotboll. Fotboll. Fot. Fot. Tycka om. Tycka om. Avsluta. Avsluta. Dryck. Dryck. Penna. Penna. Räv. Räv. Ung. Ung. Kjol. Kjol. Borsta. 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 Middag. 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 Fånga. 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 Låg. Låg. Låg.
låg, öga, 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 dotter, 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 grön, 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 socker, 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 arg, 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 bära, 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 borsta, borsta, middag, middag, fånga, fånga, låg, låg, öga, öga, dotter, dotter, grön, grön, socker, socker, arg, arg, bära, bära, söt, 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 falla, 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 frånvarande, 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 gammal, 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 runda, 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 svår, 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 smörgås, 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 arbete, arbete,
Arbete. Arbete. Sjunga. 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 Häftigt. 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 Söt. Söt. Falla. Falla. Frånvarande. Frånvarande. Gammal. Gammal. Runda. Runda. Svår. Svår. Smörgås. Smörgås. Arbete. Arbete. Sjunga. Sjunga. Häftigt. Häftigt. Byxor. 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 Bröd. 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 Bära. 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 Närvarande. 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 Dansa. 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 Känna. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Lära. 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 Delfin. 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 Både. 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 Byxor. Byxor. Bröd. Bröd. Bära.
Bära. Närvarande. Närvarande. Dansa. Dansa. Känna. Känna. Ha på sig. Ha på sig. Lära. Lära. Delfin. Delfin. Både. Både. Stark. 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 Tå. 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 Studerande. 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 Fylla. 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 Dörr. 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 Kall. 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 Ganska. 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 Spela. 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 Prata. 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 Skratt. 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 Stark. Stark. Tå. Tå. Studerande. Studerande. Fylla. Fylla. Dörr. Dörr. Kall. Kall. Ganska. Ganska. Spela. Spela. Prata. Prata. Skratt. Skratt.
nu, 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 dö, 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 dö. Molning, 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 molning. Fisk, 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 fisk. Ha, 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 ha. Dröm, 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 dröm. Groda, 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 groda. Valp, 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 valp. Tumme, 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 tumme. Små, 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 små. Nu, nu. Dö, dö. Molning, molning. Fisk, fisk. Ha, ha. Dröm, dröm. Groda, groda. Valp, valp. Tumme, tumme. Små, små. Besök, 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 besök. Ben, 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 ben. Dålig, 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 dålig. Björn, björn, björn,
Björn. Tå. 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 Dyr. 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 Rena. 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 Stol. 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 Ut. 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 Hund. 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 Besök. Besök. Ben. Ben. Dålig. Dålig. Björn. Björn. Tå. Tå. Dyr. Dyr. Rena. Rena. Stol. Stol. Ut. Ut. Hund. Hund. Håll. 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 Säga. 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 Kör. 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 Mage. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Kropp. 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 Sväng. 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 Salt. Salt.
salt salt farfar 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 kock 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 håll håll säga säga kör kör mage mage njut av njut av kropp kropp sväng sväng salt salt farfar farfar kock kock vänta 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 igen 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 axel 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 döda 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 strumpor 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 passera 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 mun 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 efter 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 förlåt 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 kläder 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 vänta. Vänta. Igen. Igen. Axel.
Axel. Döda. Döda. Strumpor. Strumpor. Passera. Passera. Mun. Mun. Efter. Efter. Förlåt. Förlåt. Kläder. Kläder. Flyga. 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 Myra. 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 Mat. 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 När. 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 Lim. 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 Ful. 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 Träffa. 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 Tandläkare. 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 Oroa. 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 Tryck. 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 Flyga. Flyga. Myra. Myra. Mat. Mat. När. När. Lim. Lim. Ful. Ful. Träffa. Träffa. Tandläkare. Tandläkare. Oroa. Oroa. Tryck. Tryck.
Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Frukost. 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 Uppsättning. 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 Ansikte. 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 Förstå. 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 Simma. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Tillsammans. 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 Sälja. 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 Kök. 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 Lära sig. Lära sig. Frukost. Frukost. Uppsättning. Uppsättning. Ansikte. Ansikte. Förstå. Förstå. Simma. Simma. Koka upp. Koka upp. Tillsammans. Tillsammans. Sälja. Sälja. Kök. Kök. Fröken. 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 Tärningar. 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 Börja. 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 Tjock. Tjock. Tjock.
Tjock. Jobb. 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 Lärare. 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 Golv. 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 Gris. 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 Svag. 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 Tala. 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 Fröken. Fröken. Tärningar. Tärningar. Börja. Börja. Tjock. Tjock. Jobb. Jobb. Lärare. Lärare. Golv. Golv. Gris. Gris. Svag. Svag. Tala. Tala. Suddgummi. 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 Mor. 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 Snabbt. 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 Volleyboll. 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 Fråga. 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 Tallrik. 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 Sylt. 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 Lycklig. Lycklig.
Lycklig. Lycklig. Näsa. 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 Gul. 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 Suddgummi. Suddgummi. Mor. Mor. Snabbt. Snabbt. Volleyboll. Volleyboll. Fråga. Fråga. Tallrik. Tallrik. Sylt. Sylt. Lycklig. Lycklig. Näsa. Näsa. Gul. Gul. Start. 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 Sjuksköterska. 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 Gå. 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 Brorsan. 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 Vår. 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 Ringa. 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 Höger. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Öppna. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Start. Start. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Gå.
gå brorsan brorsan vår vår ringa ringa höger höger stanna kvar stanna kvar öppna öppna känna till känna till torr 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 sax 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 gråta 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 lektion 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 hård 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 punkt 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 törstig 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 räkna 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 get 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 hög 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 torr torr sax sax gråta gråta lektion lektion hård hård punkt punkt törstig törstig räkna räkna get get hög hög
Röd. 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 Polis. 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 Kanske. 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 Sova. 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 Komma. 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 Lätt. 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 Äta. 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 Fläsk. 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 Mycket. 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 Nötkött. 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 Röd. Röd. Polis. Polis. Kanske. Kanske. Sova. Sova. Komma. Komma. Lätt. Lätt. Äta. Äta. Fläsk. Fläsk. Mycket. Mycket. Nötkött. Nötkött. Följ. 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 Lejon. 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 Betala. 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 Studie. Studie. Studie.
Studie. Mjölk. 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 Orm. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Gryta. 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 Tacka. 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 Slips. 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 Följ. Följ. Lejon. Lejon. Betala. Betala. Studie. Studie. Mjölk. Mjölk. Orm. Orm. Ha sönder. Ha sönder. Gryta. Gryta. Tacka. Tacka. Slips. Slips. Blomma. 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 Brun. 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 Anteckningsbok. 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 Ljuv. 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 Hacka. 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 Vilja. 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 Klassrum. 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 Moster. Moster.
Moster. Moster. Trevlig. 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 Post. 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 Blomma. Blomma. Brun. Brun. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Ljuv. Ljuv. Hacka. Hacka. Vilja. Vilja. Klassrum. Klassrum. Moster. Moster. Trevlig. Trevlig. Post. Post. Bok. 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 Vegetabiliska. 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 Hjälp. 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 Vatten. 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 Beröm. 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 Byta. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Växla. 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 Farbror. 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 Inbjudan. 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 Bok. Bok. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Hjälp.
Hjälp. Vatten. Vatten. Beröm. Beröm. Byta. Byta. Ring upp. Ring upp. Växla. Växla. Farbror. Farbror. Inbjudan. Inbjudan. Blå. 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 Peppar. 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 Våt. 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 Smutsig. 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 Öra. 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 Väder. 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 Göra. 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 Alltid. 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 Stå. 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 Cykel. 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 Blå. Blå. Peppar. Peppar. Våt. Våt. Smutsig. Smutsig. Öra. Öra. Väder. Väder. Göra. Göra. Alltid. Alltid. Stå. Stå. Cykel. Cykel.
rör, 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 rör. Jacka, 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 jacka. Go, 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 go. Tvätta, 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 tvätta. Springa, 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 springa. Lång, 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 lång. Hungrig, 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 hungrig. Svart, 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 svart. Stor, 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 stor. Ner, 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 ner. Rör, rör. Jacka, jacka. Gå, gå. Tvätta, tvätta. Springa, springa. Lång, lång. Hungrig, hungrig. Svart, svart. Stor, stor. Ner, ner. Familj, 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 familj. Hoppa, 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 hoppa. Sätta, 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 sätta. Mus, mus, mus,
mus, nacke, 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 behöver, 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 köpa, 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 snabb, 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 skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, ursäkt, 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 familj, familj, hoppa, hoppa, sätta, sätta, mus, mus, nacke, nacke, behöver, behöver, köpa, köpa, snabb, snabb, skaffa sig, skaffa sig, ursäkt, ursäkt,